morgon, en ny dag gryr här i Göteborg. Eller, det gör jag, det är ingen gryning whatsoever. Det är fan mitt i natten, det är kallt så in i fan. Men det är det här som är charmen i att dieta på vintern inför vårsäsongen. Det är alltid mörkt, det är alltid kallt. Det blir kallare och kallare i takt med att du kommer i bättre och bättre form. Så vi har några härliga veckor av mörker och kyla innan det förhoppningsvis blir vår och lite ljusare tider, lite varmare tider. Så jag är mitt i Möllansvägen, som det heter. Almedal ligger åt det hållet, men det är för kallt och jag är för lat för att gå dit, så jag tar vagnen som borde komma om några ish minuter, hoppas jag. Vad står det? 4 minuter. Trappan väntar på oss, 45 minuter, squeeza glutsen och svettas som en idiot, men det är det som ger resultat, så det känns bra. Jag har inte mycket att säga, vad fan ska jag säga? Klockan är lite efter 6 och det är dags att kicka ass och ta tag i den här dagen. Inga konstigheter med det. Så nu drar vi igång det här. Episod nummer 2. Fokus. Vi är framme på Almedal. Vad är mindre motiverande när man ser att det är ljuset redan är här. Och Brian är kvar, jag har ni alltid här för mig. Han värmer ut trappan åt mig eller lite grann, så vi kör den andra trappan. Men det är motiverande. Hur länge har du kört? 33 minuter. 33 minuter, men det är bara 2 minuter kvar. Ja. Fan, det är härligt när det är så nära. Det är slutet i ljustunneln. Du kan köra en halvtimme till, när man har kommit igång. Det är fint. Jag kan inte köra en halvtimme till när jag har kört mitt. Men jag får använda som ursäkt att jag kör 10 minuter mer än Magnus. Den gudhårda fan, han ligger under med 10 minuter under mig. Men, ja, nog snackat. Jag måste fan ta tag i den här älskningen också. Den tuffaste dagen i hela året. Den kicken lite som är det. Det såg ut. Eller? Så ja. 45 minuter. Klara. Igår så körde vi baksida lår och rumpa, inte bara det. Och det kändes idag när man levde, alltså. Det kändes hela vägen från rumpan till baksida lår till vaderna. Så det var roligt. Nu har vi det roligt. Det har börjat bli så nu. Vi är just nu på dagen. Vi lov veckor ut och 3 dagar om jag väljer att köra längsås. Så att i den här veckan så har jag känt vissa dagar nu att det känns lite tungt, lite segt, lite den här slow motion känslan. Men det är bara bra, det är bara roligt. Då vet vi liksom att nu är vi på gång. Liksom få med så mycket som får fint. Fler och fler detaljer dyker upp. Samtidigt som jag lyckas hålla en väldigt rund och fin look. Så jag är väldigt nöjd med hur det ser ut. Jag tror inte jag har sett så här ut så pass långt ut från tävling. Och jag tror nog att det måste vi tacka att jag skedde min off-season lite mer den här gången. Så att det känns bra. Det gör det. Det är som Phil Heath sa. Så han sa det på antingen Snapchat eller Instagram story och sånt. Och då är det: you can't win championships without doing championship. Så det får man liksom tänka på. Allt det här blir verkligen. Det kommer bli så bra. Men nog snackat. Nu måste jag ta stöd upp här. För det är liksom vatten överallt.
Hon tar bytt om. Och så springer vi hem. Frukost. Mums. Ska vi ta och filma frukosten så ni får se den. Den är fin. Hälften består av grönt. Men vad fan, det lilla man har, det får man bli av just nu. Det är de små sakerna i livet. Så vi ses hemma. Och så är vi hemma. Duschade. Dags för frukosten som jag sa. Och här ser ni vad som står på menyn idag. Som alla andra dagarna. Det är grönkål. Och så ligger det kyckling där under. Jag brukar faktiskt i vanliga fall köra kalkonbröst. Men det har varit slut. I dessa två affärer som ligger nära här. In kalkon. Så att då får vi ta kyckling så att det funkar. Men jag tycker om kalkonen är lite mer... vad ska man säga? Typ tät. Den har lite mer protein per 100 gram. Det är knappt, men det är knappt någon skillnad. Men det är gott med variation. Jag äter den kyckling typ 200 gånger om dagen. Och sen har vi två ägg med hela 50 gram havregryn. Och det är det som är frukosten nu. Så that's it. Dags att sätta igång. Det här försvinner på typ 2 minuter. Jag hade kunnat anstränga mig hur de äter det ännu snabbare. Så färdigt snackat. Nu äter vi. För jag måste få in en ytterligare matlåda. Och sen ska vi dra iväg och träna. Frukost. Så ja. Så vi är på Almedal här. Och vi ska dra igång axlar. Lite tidigare idag i vanliga fall. Därför Magnus eller inte någon annan med. Det är på grund av att St. Herrens vd rullar in i stan idag. Även känd som morsan, coach Gordon. Kärt barn har många namn. Vd-rollen har stigit med lite huvud, så nu kommer hit och piska mig. För jag känner att jag tjänar för lite pengar. Så jag kan betala henne ännu mer lön tydligen. Men nej då, det är bara lite date med morsan. Hänga lite, snacka. Och så får vi se. Men först måste vi döda axlarna. We'll be right back.
Så det var det för fokus och fan för idag och för axlar. Som ni såg, det blev faktiskt inga pressar idag. Av den enkla anledningen att förra söndagen så twitchade jag till lite i axeln. Jag tror att det antagligen supraspinatus som fick sig en törn. Om ni inte vet vilken muskel det är så kolla upp det. Googla. Det är en del av rotatorkuffen i alla fall. Och jag känner ingen som är bra här i Göteborgsområdet som kan god behandling till. Så nej, fick bli rehab, aktivering av skuldran och sånt skoj. Så det är ju relativt bra nu. Bara att jag låter bli sådana lägen där det kan klämmas åt och det kan redas. I alla fall i en vecka. Bara så jag kan få läka fint och återhämta sig. Så nästa vecka kan jag vara back on track och pressa lite faxlar. Inte för världens ände, för att allt jag gjorde idag med rätt bra volym, det känns det ska. Så att jag är inte rolig för det. Så, med det sagt, dags att äta. Bam. Hemma nu. Det har gått några dagar sedan jag filmade sist om axlarna. Men jag tyckte det blev så dåligt slut på avsnittet för det blev stressigt. Jag skulle ju hämta morsan och allt det där. Så att vi kan slå ut det med dagens avsnitt. Eller vi säger bara glider på. Så Karin, du är klar idag som vanligt. 45 minuter. Och så är det lördag. Och det är ben idag. Och just nu väntar vi på Magnus. För vi ska iväg. Vi ska ta tag i datan här. Och så ska vi lösa förbaskade grafikkortet. En gång för alla, så vi kan börja lägga ut avsnittet. Så förhoppningsvis imorgon kan ni redan se det här. Oj, ja. Och här kommer han. Och ni ser, han gick fel, han gick åt andra hållet. För alla, liksom, alla husen ser likadana ut här. Så han gick fel. Det är lite förvirrande, eller hur? Vad fan är jag? Välkommen. Tackar. Så vi ska iväg till Backa och till Siba. Nu ska vi fixa den här jäkla datorn och den förbannade grafikkortet. Och tillbaka från affären med datan. Vi hittade ett grafikkort till slut. Rätt enkelt än, men det behövs inte mer än det. Men det gick inte att få hjälp med att få den installerad. Så vi får ta och göra på egen hand. Eller jag får ta och göra på egen hand. Och hur det här går, det vet jag fan inte. Han förklarade lite snabbt hur det skulle göra, men vi får väl se. Om den här videon inte kommer ut så vet ni att jag gick åt skogen. Om det kommer ut så vet ni att jag har lyckats. Så enkelt är det. Så nu kör vi. För vi har ben som väntar strax om några timmar. Och jag hoppas att vi kan köra på hårt och vi kan filma så vi kan lägga ut. Så nu ska vi lägga till hårt fingrarna. Fokus. Så ja. Ny morgon här i Göteborg. Sist vi sågs så höll vi på med datorn fortfarande. Jag skulle liksom öppna datorn, jag öppnade den. Jag hade köpt en grafikkort, jag kopplade in den. Men självklart så funkade det inte. Det funkade inte alls. Så det har gått en stund nu. Sen vi såg sist, jag tror att det var nästan 4-3 veckor. Jag har inte filmat någonting för att jag har inte kunnat redigera det. Och då har jag bara känt så onödigt det här med massa material som kan dröja länge innan det kommer ut. Så, men nu är det fixat. Vi har tog den bärbara datorn, den som jag har jobbat med innan. Och jag skickade iväg den till vår kära granne. Peter faktiskt, han är jätteduktig med tekniska grejer och sådär. Så att han har fixat det nu. Han har lyckats tömma minnet och allt som behövdes. Så att nu är vi snart igång och kan börja redigera igen. Så då kan jag börja filma lite nu så vi börjar få lite material för er. Ja, inte mer att säga. Det är torsdag morgon, det är kallt. Jag fryser. Och
vi ska ju köra cardio. Trappan väntar på oss på Almedal. Den trappan, min dejt varenda morgon, cirka 45 minuter. Och vi ska squeeza och svettas och ha det roligt. Och så drar vi igång dagen. Så, häng med på det här. Där var cardio klar. Så ska ju här till Ica och handla lite mat. Det blåser kallt. Även om jag har mössa, halsduk, jacka, tre lager kläder, långkalsonger. Det fan känns. Men det så ska vara. Vi är 8 veckor och 2 dagar ut från Alingsås. Om jag väljer att köra den. Det betyder att vi är 9 veckor och 2 dagar ut från Malmö. Som jag verkligen hoppas att jag kunna köra. Och det går bra hittills, det tycker jag. Jag ska verkligen inte klaga. Det är självklart så är man seg och självklart så känns det liksom. Men det blir ju så när man börjar komma i form och kör cardio och tränar. Och vissa dagar tränar man 2 gånger om dagen. Så fan, that's the name of the game. Så nu går vi inte Ica. För det mesta är väl protein vi måste handla. Kyckling, kött, fisk och självklart lovely greens. Inte så mycket carbs. Så ska vi se vad vi har på vår fabulösa meny idag. Det är det vanliga. Vi kan se kalkon, kyckling, beef, torsk och en jäkla massa grönt. Eller på en bädd av grönt. Det är grönkål och det är en mix av olika alltså spenatblad och mangoliablad och sånt där. Och så köpte jag 4 citroner också. Som jag använder cirka 1 citron om dagen. Har det på torsken faktiskt. Torsken och riset. Så riktigt gott. Det gäller att njuta av småsakerna i livet. Men nej, nu drar vi fan hem. Dags att äta frukost, jag är hungrig som en tas. Bam! Och nu är det dags för en av dagens bästa måltider. Som är PVO, min pre-workout. Som består av ris och torsk. Här kan vi se riset. Tack vare risskogaren. Hälften nu, hälften efter träningen. Och så torsken står här inne i mikron och värms upp. Det är himmelskt gott alltså. Och nu har jag kommit till den punkten på dieten då jag tillagar torsken så att den blir rätt torr. Så att man måste liksom tugga den ordentligt. Och krisen har jag liksom överdrivit mycket vatten så jag har flyttat in så mycket som möjligt. Men det är hur gott som helst. Om ni undrar för riset var gult, det är för att jag river i gurkmeja, färsk gurkmeja. Testa det. Jag tycker att det är gott, det är fräscht och det är jäkligt bra för kroppen. Jag måste säga hela tiden typ att jag är mer solbränd nu och undrar om jag solar. Men det är inte det. Liksom. I så fall är det väl just gurkmeja. För den är typ som morot. Liksom. Den har en orange-gul färg. Men jag vet inte, jag kan inte garantera att det kommer att man får en bättre pigment av det. Men. Mat. Sök på träning. We'll be right back.
cuts. I see your hair and your sweat from the gym. You know the brains of all the mirrors that you live in.
där var vi klara med passet flickor barn. Det här var veckans andra ryggpass, så att oroa dig inte. Det är vi kör fan en mic lift och roar och allt det där. Bara att det ligger 10 i veckan. Så, men det kommer komma på film förr eller senare. Annars mycket högt tempo, mycket reps, mycket squeeze, mycket kläm, mycket stretch, allt sånt där. Det är liksom nyckelpunkterna för dagens pass. Och annars finns inte mycket mer att säga. Matlådan väntar här. Det bästa med att träna, och bland det jobbigaste också måste jag säga, för att när man fixar matlådan, när man packar ner den, man ska hitta, som man bara känner att åh gud, jag skulle kunna äta den nu. Men som ni ser, ris med gurkmeja, och så ser ni torsken i botten där, fint komprimerad så att få plats i en låda. Annars, Magnus, några ord? Vad har du att tillägga? Det var ett bra pass, bra tryck, högt in, tänkte bra. Kortfattat och bra, det behövs inte säga någonting mer. Är det bra pass så går det snabbt. Så, äntligen är vi igång, nu rullar vi vidare. Så att ta hand om er, träna hårt, ta för er av de här övningarna och de här teknikerna, eller vad ni vill känna funkar och sådär. Pröva det hemma och så bara hör av er om ni tyckte om det. Lämna en kommentar om det är något speciellt ni vill se nu under den här serien, under de här förberedelserna. Och så är vi strax inom 8 veckors sträcket, som är 2 månader ut. Och då är det crunch time, då är det fan dags att börja jobba. Men det kommer bli bra, det tror jag. Så tills nästa gång, kör hårt, så ses vi.